äta god mat, dricka goda drinkar och dansa. Nu tänkte jag gå på spa, bada lite bubbelpool. Vi brukar äta gott. Ja, ta en drink, en gång man kan gå på dans. Ja. Jag är gammal skedman. Varje år så åker över 6 miljoner människor med Viking Line för att äta gott, umgås, shoppa eller festa. Men inte jag. Jag har faktiskt aldrig varit på en kryssning. Jag har inte besökt Åland eller varit i Finland. Vad är det för värld som jag har missat? Och vad är det de här 6 miljoner människorna vet som inte jag vet? Det var dags att ta reda på det. Det här är Uppdrag Viking Line. Hej, det är Vanda igen. Och Johan också förstås. En sak som man märker på en gång när man går ombord på något av fartygen, det är det här. Det är underhållning. Med riktiga artister och riktiga shower. Live och i realtid. Inte bara en DJ och en storbildsskärm. För mig och för många andra är underhållning något som får oss att glömma vardagen ett tag. Något helt annorlunda än det man är van vid. Viking Line startade 1959 med en begagnad ångbåt som de köpt från England. På den tiden så nöjde sig passagerare med att sitta på däck och titta på röken från skorstenarna och måsarna som flög förbi. Det här är ju före min tid, men jag har hört det berättas. Jag började ju resa början av 60-talet. Det var den första båten. Ja, restaurangen bestod av ölbackar som man satt på och bordet var ölbackar. Det fanns egentligen ingenting, så det började rätt så ansvarslöst. Och man kan säga att det är lite annorlunda nu. Händer det någonting hela tiden på båtarna? Ungefär så gott kan man säga nog. För alla åldrar och hela tiden ombord. Så det är inte så att det är någon timme som är vakant, utan det är underhållning. Mellan 6 och 7 på morgonen kan det vara ganska gott. Det är okej, det är okej. Det är okej, ja. Vi förlåter dig. Paletten är väldigt vid och grann, så det finns allt möjligt. För då måste man ju tajma underhållningen för att passa det också. Ja, det måste man. Så därför har vi internationella orkestrar och internationella showdansgrupper. Försöka hitta på bra, trevliga teman som alla känner igen. Det ska alltid finnas någonting för alla. Det där var Marika, en av kryssningsvärdarna på Viking Line. Det är kryssningsvärdarna som sköter allt bakom kulisserna. Utan dem, ingen underhållning. Här är Patrik, kryssningsvärden på Cinderella. Jag har hand om både spelverksamheten och underhållningssidan. Chief för festmaskineriet. Så kan man säga, kort och gott. Och vi har ju flera underhållningsplatser också, så att det är både pubben och det är kaféer som vi har mogen dans i. Och så har vi ju disco. Och... det är som man är på 8 olika orter. Ja, precis. Fast på samma båt. Ja. Att det är liksom en helt annan stämning på kaféen, en helt annan stämning här. Visst. Men de påverkas liksom inte av varandra. Nej. Men ändå hänger de ihop alltid, ja. Liksom, det är en röd tråd i det hela. Så att det... En rolig grej med kryssningsvärdarna är att de ofta själva uppträder på scen. Och att de gillar att uppträda. Men de kommer från ganska oväntade ställen. Jag har alltid hållit på med underhållning i olika former. Så att både teater och spelar och sjunger. Och... vad spelar du för något? Jag spelar både gitarr och piano. Till och med jobbar som kantor. Så jag sitter i kyrkan och spelar orgel. Vad härligt. Ja, det var trevligt. Kul. Vad pluggade du så? Religionsvetenskap och folkloristik. Hur hamnade du här? Allt var en liten sån här show-apa av mig. Många av oss har artistbakgrund eller underhållning på något sätt. Och som har en sån här sprudlande sida hos sig att man vill underhålla folk. Och så har de såklart full koll på vad som händer. Men vilka är det alla de som springer upp och ner här? Det här är bland annat vårt band nu som ska gå på scen. Riktigt bra idag. Ja, men nu är det ju röjigt där ute. Nu är det full fart. Har bandet gått igen? Ja, bandet går på. Nu är det Easy Kid. Och nu kör de covers? Nu kör de covers. Tills?
de håller på hela natten här nu, så de varvar ju nu med DJ Gretchen här nu i framtiden. Ja, DJ Gretchen DJ är framtiden. Nu har han tagit paus. Nu har han 45 minuters paus här. Okej, okay, och sen så... Sen kommer de att varva liksom sinsemellan. Så det är Gretchen som sen står för liksom the show. Gretchen funkar som mer som DJ nu då under pausen. Nej, men den stänger fanklubb. Vi har till 4 här i natt. Oj! Mm. Så det är full fart. Så när solen går upp typ? När solen går upp, då stänger vi fast. Det var helt klart att vi måste se närmare på Fun Club. Fun Club är nämligen underhållningscentrum på fartygen kan man säga. Ett stort dansgolv med plats för uppträdanden och aktiviteter. På Mariella var en otippad segway-tävling som var jättekul. Man sitter runt dansgolvet och på Cinderella där är det sittplatser i 3 våningar. Sen är det dansen som tar över. Även om man inte dansar så är det otroligt trevligt att bara sitta med en drink och titta på dansgolvet. Stämningen är så fantastisk att till och med om man har 2 vänsterfötter så lär man hamna på golvet själv. Jo, vad skärp det. Jag vet inte, jag bara... Aj! Det där var Johan som trampade mig på tårna. Men det var också sista gången. Vissa personer skulle verkligen behöva träffa Tony Irving. Jag haltade tillbaka till mitt bord och såg hur några andra dansande, och nu menar jag dansande, par log mot mig. Nej, nu hade jag väl blivit en egen del av underhållningen. Det var ju inte meningen. Men jag hängde inte läpp särskilt länge. Jag bestämde mig trots detta att min framtid som entertainer var osäker om ens existerande och att jag gjorde mig bäst som underhållningskonsument. Så jag linkade iväg till en av pubbarna för att lyssna på lite rockabilly framförd av Sam. Så här lät det på 50-talet i Amerika. Lovely set. Thank you. Thank you very much. The best one was Saturday, I think, because I still had some voice left and we got a lot of tips also. And there was an old guy with a, walking with a stick that was like threatening us because he wasn't liking it. But I appreciate the straightforwardness, yeah. I discovered like rock and roll music, but it was like by chance because my father bought this cassette at the gas station, you know. And I was 9 or something, and then it was Elvis Presley. And then after that, that was it. I can see that from your hairstyle. Yeah. rockabilly, yeah, you can say it's a part of rock and roll, but it actually what it's, it generated rock and roll. Somebody said rockabilly is the countryside of rock and roll because it actually is. Rock and roll came from various influences that basically it was hillbilly. Well, the electric instruments came along playing it like a bit more raw. It's getting very complicated. Well, like all the biggest rock and roll artists, they used to play hillbilly, like Eddie Cochran, Elvis Presley, you name it, Johnny Burnett, I don't know. It's really nice to talk to you. Yeah, me too. Thank you. Well, we'll be around, I don't know. We'll be here. Yeah. Rockabillyn fick du börja rycka i benen på mig igen. Men jag ville inte utmana ödet en gång till och jag ville ha hela tår kvar. Vad jag kände var att jag behövde lite magi i mitt liv. Och var hittar man magin här i livet om inte i buffén på Amorella? För där finns nämligen magikerna Gay Lundin och Leif Sibelius som trollar för bufféätarna. Och har du alltid velat bli trollkarl? Ja,
det har jag faktiskt. När jag var liten så ville jag också bli troll. Jag trollade, började trolla när jag var 7 år. Oj, och vilket är ditt favorittrick? Åh, jag har flera favorittrick. Okej, topp 3. Okej, jag har ett med ett litet gummimonster. Ja, ska vi se det? Ja, jättegärna. Ja, visst. Och sen så brukar han heta mitt fin, kolla. Det är lite svårt att trolla i radio, jag vet. Men Leif fick ett gummimonster att försvinna mitt framför ögonen på mig. Man fattar inte vart han tar vägen, eller hur? Snyggt. Det är så olika, finns det som inte tycker, som inte klarar trolleri riktigt, att de inte har kontroll liksom över vad som händer. Det finns många som har svårt. Ja, jag förstår. Är det lockande att driva lite extra med dem? Ja, faktiskt. Men det är väl det som är en av bottnarna i, alltså, magi överlag. Man måste ha humor. Ja, det finns ju där hela tiden liksom. Mm. Just det här med att det kommer någon överraskning och så händer något vansinnigt liksom. Mm. Och för en själv också, man helt enkelt måste utveckla det. Nej, jag tycker jag har roligt jämt. Ja, men härligt. Hej, Vande heter jag. Hej. Vad heter jag? Nej, jag oftast när jag jobbar så heter jag Gajone, men nu har jag mitt eget namn och det är Gay Lundin när vi jobbar här. Och hur länge har du varit trollkarl? Oj, jag reste med cirkus i början på 70-talet. Jag var ju där som först som clownelev, sen fick jag jobba som clown och konferensier. Så du började som clown? Jag jobbade som skådis från början egentligen, men ända sedan jag var liten hade jag drömmar om att bli clown, så att jag stack ut med cirkus för att jag ville testa att vara med. Och då fick jag, efter ett tag så där, så fick jag... Jag fick prova på att vara clown och sen fick jag ett eget clownnummer. Så då började jag trolla efteråt. För att, men, jag hade ingen tanke på att bli trollkar, men däremot insåg jag att trolleri är ett sånt otroligt bra verktyg när man möter folk, att öppna upp sinnen och få folk att bli nyfikna. Och öppna, så att jag såg det mer som det, va? Att någonting att öppna upp folk, va? Få kontakt och få folk att släppa spärrarna. Liksom, och, vilket är, trolleri är utmärkt till. Va? Och sen så trollade jag mer, men det tog många år innan jag sa att jag var trollkar. Men sen till slut, jag är faktiskt med i SMC och jag är med och så vidare, och sen smag i cirkel och allting. Så det började, okej då, jag är väl trollkar också. Trollkarlarna showar även för barnen ombord, vilket är mycket uppskattat. Wow! Bravo! Jag kan ett jättebra trolleritrix. Ett av världens äldsta bästa trolleritrix som uttaget har gjort. Det heter... Indianainen Narmutepo, det indiska reptricket, vill ni se det? Ja, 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 ja. Yes! Wow! Yes, idrott! Yes! Hur får man en annan magiker att avslöja trixen? Alltså, hur får man en läromästare i... Det är inte så svårt. Vi är väldigt hemliga utåt. Det kan vi fråga Leif också. För att däremot inom så är vi otroligt generösa. Om det inte nu jag har hittat på en helt egen lösning på någon grej så där, så kan man vara hemlighetsfull. Men det är inte så vanligt. De flesta saker är väldigt, känner vi till väldigt mycket och hjälper varandra. Och Leif har ju varit väldigt stor läromästare för mig också. Va? Han kan ju allt inom trolleri. Va? Sådär. Så att, fort det är något jag undrar så är det bara att fråga Leif. Liksom, sådär. Nej, men det är så. Det är väldigt mycket generöst om man hjälper, och vi har juniorverksamhet och alla hjälper till och stöttar och pratar. Så det är inga hemligheter. Inom skråt? Inom skråt, nej, precis. Mm. Ja. Så att det är väldigt generöst. Vad kul. Ja. Att komma på att ha trollkarlar i buffén och segway-tävlingar på dansgolv på ett fartyg mitt på Östersjön kräver en jäkla fantasi. Så den självklara frågan är naturligtvis, vad har de med för planer? En sak som jag är väldigt, väldigt exalterad över, någonting helt nytt som heter barock. Och klassisk musik möter rock. Det är allt från Mozart till Rock Me Amadeus. De sjunger och dansar och fullt ös med Queens musik och allt. Amadeus, Amadeus, Amadeus. Och Roll Over Beethoven och allt sådant. Ja, grymt. Det kommer bli jättekul. Alltså, det är allt. Jag väntar på det jättevassa. Klär ni ut i barockkläder också då? Jag hoppas det. Jag kommer åtminstone att göra det. Ja, så hela fartyget blir? Eller underhållningsavdelningen. Gud vad kul. Det förstod inte jag. Jo, och kunderna, passagerarna. Ja, men kolla, de har ju kul. De vill klä ut sig. Ja, men precis. För alltid när man ser teman så här med franska. Då händer ju ingenting mer förutom att det kanske finns en baguette i ett hörn. Det är kul att man klär ut sig ordentligt och gör det. Precis, och det ger en viss stämning. Jag går alltid som ninja för det är så lätt. Jag kanske borde utveckla min repertoar. Men har ni ibland temaresor där folk kommer på skeppet utklädda, fartyget? Det kan man ordna. Det har vi gjort någon gång på Åbolinjen. Game of Thrones-kryssning. Och kolla, Game of Thrones-kryssning. Det blir farligt.
Hur kommer hösten se ut nu framöver? Alltså... Hösten ser fantastisk ut. Det, vi börjar ju med oktoberfest idag. Och då har vi hållit igång i alla möjliga former. Med programvärd innan utklädd till en medkön. Jag tycker de klänningarna är väldigt söta. Jag brukar ha en kjol och sen har jag en sån där vit puffärmad kjorta. Killarna i lederhosen. Det har min pappa, även fast det inte är oktoberfest. Går han omkring hemma i dem? I lederhosen. Det är sant. På somrarna, det är hans hårt. Nej men, får han inte hett? Nej, han tycker att... Vår kille säger alltid att det är jättehett. Nej, han säger att det är de bästa shortsen någonsin. Är det så? Ja, för att man ska gå in dem ordentligt. Det kan hända. Det kommer att hända saker på båtarna som ni hör. Viking Line har ju trots allt förfinat sitt utbud i över 50 år. Och resultatet är att allt kan hända. Det finns trubadurer i ena pubben, rockabilly i den andra. Segway-tävling på ena dansgolvet och traditionell styrdans i den andra. Som gäst kan man antingen välja utbud och resa efter smak och tycke eller boka spontant och se vad som bjuds. Och när Johan och jag var på väg tillbaka till våra hytter en kväll på Cinderella så hände det här. Vi stötte ihop med Golden Hits-gänget som just avslutat sin show. Hej, Andreas. Hej. Johan. Så här har på adrenalin också. Vilket öst det var. Ja, grymt. Golden Hits är performers som underhåller i fanclub på Cinderella på helgerna. Det går från takt ett, minst sagt. Gänget gör hjärnet och får med sig alla upp på dansgolvet när de sjunger live och dansar i alla tre våningsplan. Är det alltid så här på fart? Ja, alltså, så som du var idag. Jag blev riktigt bra i fjärde. Det är ju speciellt med kryssning överlag, säkert som ni vet om ni som har åkt, att det blir lite som en fristad, att det som händer på båten är stannat på båten. Men det är ju väldigt positivt alltså. Ja, det är mer konsertkänsla här än vad, än vad man är van vid liksom. Det funkar som ett partyband. Med vita glitterkläder. Men då får ni välja outfits själva? Nej, det är jag som har sytt upp, men nästa gång får fan någon annan ta det, för jag känner att det är alldeles för mycket jobb med det här. Har du sytt upp det på allvar? Nej. Jo. Det var lite fantastiskt, så sista gången. Ja, för sommar. Ja. Och sen börjar ni igen i höst. Ja. Vad händer då? Är det nytt? Lite nytt kommer vara. Lite sånt som man funkar bra och vara och konfetti. Det ska bli ett jubileum tydligen. Eller så. Cinderella Celebration. Så är det, just det. Det är 10 år som Cinderella åkte den här rutten. Ja. Så då blir det guldkonfetti. Förhoppningsvis guld. Guld eller något? Golden Hits. Golden Hits. Men vad kul att få... för att göra sig hörd. Ja, det ska bli kul. Vi tänkte fira lite då, ni får gärna hänga på. Sen drog vi till efterfesten. Men det är en annan historia. Tja, vad fint. Tack så mycket. Kom nu. Varje dygn så reser runt 16 000 passagerare med Viking Line. Varenda en av dem har sin bild om hur underhållning ska se ut. En sak är säker. Viking Line, där jobbar man för att de ska få den också. Det är nog med underhållning som med det mesta här i livet. Älskar man det man håller på med så märks det om man ger allt för sin publik. Jag kan inte påstå att jag hade tänkt speciellt mycket på det här innan vi åkte iväg. Men det är ju så man säger. Den som gör en resa får något att berätta. Tack till dig som har lyssnat. Och tack till alla som har medverkat i programmet. Golden Hits-gänget uppträder varje helg ombord på Cinderella. Kryssningsvärdar finns på samtliga fartyg. Vi pratade med Patrik på Cinderella och Marika på Mariella. Rockabillykryssningar och trollkarsuppträdanden finns på Amorella under hösten. Oktoberfest finns på samtliga fartyg i höst. Så öva att snöra din dirndl redan nu. Vi hörs i nästa avsnitt. Hur kommer det sig att man får handla taxfree på väg till Åland, fast Åland är en del av Sverige? Men Åland är inte en del av Sverige. Jo. Nej, Åland är ju Finland. Va? Ja, just det. Jag fattar inte hur du tänkte där. Let's go.
Det var snyggt. Den här podcasten presenteras av Viking Line. Produktionen är gjord av Lexter. Vill du veta mer? Besök vikingline.se.